Alice är grön i kontrollen, dags att ta farväl. Allt är klart, görs den sista check i programmet, allt ska vara perfekt inför denna färd i rymdens värld. Effektivitet utan gränser, vetenskapens rön utan känslor, skapade en chans att försvinna bort mot ingenstans. Som Major Tom och tog farväl. 3, 2, 1 och rymden stor och kall. Dit går världen i all evighet. Lockar stjärnorna. Just för stunden, faran för en crash är övervunnen, datorerna tar vid och kontrollerar, gör vad de nu vill. Men vad vet de om Major Tom? Lampan blinkar röd i kontrollen, någonting har hänt som ändrat kursen. Hallå Major Tom, är du med oss? Du har gjort något fel, lagt om programmet, men tekniken kommer aldrig mer någonsin tillbaka om ni inget ser. Och tänker om som Major Tom. Rymd.